Tursteigen oder Dachstag interviewen eine unique Person. Warm Applaus til Shahamaz! Willkommen! Willkommen! Hey! Und Wort, was ist gut? Herrlich, herrlich! Wow! Shahamaz, wir börjaren från 1971 som du började engagera dig och satsa i som verksamhetsledare, distriktsinstruktör och konsult vid studieförbundet och lite mera. Kan du berätta, vi startar om det här först. En väldigt dramatisk tid på 70-talet i Sverige med mycket internationellt engagemang bland många olika grupper. På den tiden så fanns det ju en bred Vietnamrörelse, FNL-rörelsen. Det fanns ju många grupper, Svensk-Kinesiska vänskapsförbundet, Latinamerika-kommittén, en väldig massa solidariska grupper på den, när det gällde internationell solidaritet. Och alla de här ville ju bedriva studieverksamhet. Så det kom en väldig massa studiecirklar som jag hade hand om och organiserade och administrerade, och det blev mer och mer och mer. Fantastiskt, det blomstrar ut. Ja, men det borde ju på att det var sådana tider. Det var ju en nej till, som det heter, nej till EEC-rörelse, alltså många grupper. Så att i mitt arbete som du var av folkbildningskaraktär så växte det fram en ny typ av folkbildning, väldigt gräsrotsorganiserad, studiecirkelbaserad. Deltagarna i studiecirklarna formade själva studierna, gjorde studieplaner. Det var mycket självorganisering och sån aktivitet. Fantastiskt. Så det var, du har jobbat där ungefär 5 år. Ja, väldigt unik satsningen var där. Ja. Och den kom du fram där efter 1976, nästan 12 år. Du började satsa i förbundssekreterare vid Riksförbundet i Sverige. Ja, den organisationen är ju, tänker jag, Fritids- och hemgård. Ja, en organisation som jag tror är väldigt intressant i synnerhet om man ser till vad ni håller på med här. Ja. För det är ju den svenska motsvarigheten till det som internationellt betecknas som settlementsrörelsen. Och den bygger helt på samma idé som ni har här. Hur ska man frigöra människors resurser? Hur ska man se till att alla människor kommer till sin rätt med bostadsområdet som utgångspunkt, med en samlingslokal som utgångspunkt, med kultur och musik, med studier, med studiecirklar? Och det finns alltså exempel på liknande verksamheter som ni bedriver här. Det finns i Chicago, i London, långt borta i Australien. Precis. Och med samma rötter som finns i den här settlements-tanken eller hemvårdstanken. Och det där, när jag hade jobbat ett tag så samlade jag ihop den historien i den här boken. Ja, kan du berätta lite om det här? Det goda samhället. Ja. Wow. Ja, för då tänkte jag så här att den där boken kom på 80-talet och det var ju under den tiden då Ronald Reagan och Margaret Thatcher hade sin politiska agenda som den betonade väldigt mycket individen, medan samhället och det kollektiva var inte särskilt intressant. Och då tänkte jag att i Sverige och internationellt så finns ju ändå många människor som aktivt, medvetet och systematiskt arbeta för att förbättra samhället. Och hur gör de då? Vilka metoder använder de? Hur tänker de? Vilka framgångar har de gjort? Vilka svårigheter möter de? Och allt det där ville jag dokumentera. Så att jag reste runt i Sverige. Jag besökte Roslet till exempel, som jag återvänt till senare. Yeah. Och jag var också på plats i Visätra som jag besökt senare, så jag samlade på mig rätt så mycket information om hur människor i olika bostadsområden genom barn- och ungdomsverksamhet, genom studiecirklar, genom kulturaktiviteter försökte att få till ett bättre liv
för människorna som bor i dessa områden. Och vi skapar ännu mer unika nätverk. Och... Ja, ja. Och då tänkte jag att det är ju ändå en slags motkraft till de stora politiska rörelser som försöker vrida utvecklingen i en annan riktning. Mm. Och då vill jag att, jo, men man ska ändå uppmärksamma att det finns en massa människor som tror att det går att åstadkomma något bättre. Var det liksom den idén? Ja, helt otroligt. Så du, utbildningen betyder mycket. Ja. Och då kan vi säga att 1996, då blir du klart med vad har hänt, kan man säga, i universitetet i Göteborg? Ja, alltså jag, om jag går tillbaka på 70-talet och en bra bit in på 80-talet, så hade jag ju överhuvudtaget inga akademiska ambitioner. Jag tyckte att det där med akademi och universitet hade liksom, jag tyckte inte det var relevant. Mm. Men så började jag fördjupa mig i det här med grannskapsarbete, community work, samhällsarbete, och så såg jag den här traditionen och såg hur många före mig och före dig hade försökt att förbättra samhället, och så blev jag mer och mer intresserad, och så fick jag, det var många om och men så lyckades jag få ett forskningsanslag så att jag kunde fördjupa studierna i ett bestämt bostadsområde i en bestämd kommun. Och då, ja, då blev det Örnsköldsvik som var själva bostadsområdet, och då blev det detta som var doktorsavhandlingen. Och det var ju en märklig upplevelse att försöka få ihop en sån här doktorsavhandling som då skulle passera en massa kritiska granskningar, och liksom man fick väga varje ord och gå och leta efter källor och liksom riktigt anstränga sig, så att när jag var klar med den, då tänkte jag att då har jag åstadkommit något som gick bortom min egen förmåga. Och det var ju en märklig upplevelse att man kan, i varje fall vid vissa tillfällen, så kan man överskrida sin egen förmåga. Yeah. Och så tänker jag på utbildning. Utbildning är ju ett sätt att överskrida sin egen förmåga och ta sig in i en annan värld. Man kan se saker på ett annat sätt. Man kan förstå världen med nya utgångspunkter och handla på ett annat sätt. Mm. Så det, då fastnade jag liksom i detta. Jo, men det var värdefullt att lära sig att forska. Det var liksom... Ja, det är intressant. Ja, det är intressant att du har kommit med en annan bok, att i praktiken, det var fantastiskt att forska i praktiken. Den, ja, den verkligen väckte ännu mer min intresse. Wow. Ja. Kan du bara snabbt berätta om det här? Att, vad tänkte du när du kom fram med, här ska du satsa mer och så skriva en bok om det här, att forska i praktiken. Vad betyder det? Ja, alltså empirisk forskning, om jag säger så. Folk tänker ofta på empirisk forskning som, yeah, att det bygger på mycket statistik eller, men alltså egentligen så är alltihopa så enkelt som att empiri är ju det grekiska ordet för erfarenhet. Så att forskning innebär ju förenklat att man formulerar sina egna erfarenheter. Man begreppsliggör sina egna erfarenheter och andras erfarenheter. Så forskning är ju egentligen inte mer märkvärdigt än att jag förstår vad jag har varit med om och jag förstår vad du har varit med om. Och så kan jag sätta ord på det, och när man sätter ord på detta och sätter det i samband med hur många andra har uppfattat till exempel MASMO, mm, eller samhällsarbete eller community work, då fogar man ju ihop sina erfarenheter med andras erfarenheter, och så växer kunskap och man kan sätta sig själv i ett större sammanhang. Och den här boken visar ju på metoder, forskningsmetoder, hur kan man då gå tillväga när man ska forska i praktiken. Jag visar hur man kan använda kameran, hur man kan använda dagboksanteckningar,
vilka olika typer av intervjuer man kan göra. Som forskare så måste inte jag göra alla intervjuer, utan du och jag kan komma överens om ett schema, en frågeguide, och så kan det gå runt så alla de andra intervjuar varandra och så får vi materialet och så. Så det blir liksom ett systematiskt sätt att ta reda på de erfarenheter som finns bland en grupp människor. Och så får man upp en verklighetsbild som tidigare inte var riktigt känd. Precis, och det, fakta med fakta kan ja. Man säga. Va? Så det är ett sätt att forska i praktiken. Precis. Helt otroligt. Helt otroligt. Wow. Underbart, underbart. Då kommer vi vidare till 2008. Du har fantastisk, unik resa med anställningar och uppdrag och sådär, men jag tänkte att vi går vidare till din akademiska satsningen du sett i pedagogisk vid Stockholm universitet i 2008. Mm. Kan du berätta om det här? Efter att jag hade doktorerat så blev jag universitetslektor i lärarutbildningen i Stockholm, och då handlade ju arbetet ganska mycket om att slå en brygga mellan lärarnas praktiska erfarenheter, de erfarna lärarnas praktiska erfarenheter, och lärarstudenterna som ville lära sig hur man skulle bli lärare. Och då kan man ju lära sig hur man ska bli lärare genom att läsa böcker och fördjupa sig i ett ämne. Men man kan ju också lära sig hur man ska bli lärare genom att se hur erfarna lärare arbetar och genom att samarbeta med dem. Så att det var sådana frågor som jag var väldigt upptagen av och ägnade. Och väckte ännu med din intresse att du går vidare och utbildar dig djupare och forskar mycket mer om det här. Ja, för då samarbetade jag ju med flera olika kommuner i Stockholmsområdet. Det var ju Södertälje, Upplands Väsby, Botkyrka, Huddinge fanns också med på en kant. Alltså lärarna i dessa kommuner var ju behjälpliga i lärarutbildningen, så att de hjälpte ju till att utbilda de nya studenter som kom in i. Det är fantastiskt, det blir en plattform, men när det kan man säga i praktiken, kanske det räknar i praktiken, då man utbyter erfarenhet och i verkligheten, så man lär sig i teori samtidigt att de är erfarna, så hjälper till att du förstå mycket mer i praktiken och i verkligheten. Du utvecklar mer. Precis. Jag menar, de nya lärarna, när de möter de erfarna lärarna på fältet, så dyker det upp frågor som inte är möjliga att lära ut via böcker. Det fanns ett tillfälle, jag minns, de satt i en grupp och det var i Upplands Väsby, och så berättade läraren att det nyligen hade hänt att mamman till ett barn i klassen hade dött. Och så väcktes frågan, hur ska vi handskas med en sån här situation? Precis, hantera det här. Ja, och det kan man liksom inte läsa i en bok. Det finns liksom ingen instruktion. Då uppstod frågan, ska alla eleverna i klassen gå på begravningen? Vänta, är det möjligt? Är det praktiskt möjligt? Vill de? Alltså alla och kan man organisera etiska frågor kopplade till en situation i verkliga livet, alltså en pedagogisk situation som behöver lösas. Wow. Och det gick bara att få in, om jag så säger, undervisningen genom att man möter detta i praktiken. Wow. Det går liksom inte riktigt att handskas med det genom att kort och gott läsa en bok. Det här därefter, kunde du gå igenom vidare att hur många har lyckats att nytta av den här möjligheten som en verktyg, kan man säga? Alltså då fungerade ju ett universitetslektorat fungerar på det sättet att då har man mycket undervisning, men man har också forskning i sin tjänst. Så genom att jag arbetade med frågan om hur man kan utbilda lärare i praktiken, så fick jag ju anledning att också teoretisera kring detta. Och så hade jag som väldigt tur så att jag lyckades få till ett samarbete med en av världens mest framstående professorer på området från Australien, Stephen Kemmis. Och så skrev vi en artikel tillsammans, och det tog lång tid, men den blev klar. Och då heter den Praxis Related Research Serving
two masters. Och då pekade vi ut i den här artikeln, vi gick igenom massor med litteratur och andras forskning, men så pekade vi ut att forskning har ju två syften. Det ena är ju att åstadkomma ny kunskap som dokumenteras och som hamnar, om jag så säger, i biblioteken och som blir tillgänglig. Men praktikorienterad forskning ska ju också påverka praktiken, den praktik som man studerar. Mm. Så då försökte vi att lämna ett bidrag till aktionsforskningstraditionen. En särskild tradition, det finns liksom många olika forskningstraditioner, men aktionsforskningstraditionen inom den var ju och är ju Stephen Chemis liksom en föregångsman. Så genom att han i samarbete med mig fick ihop den där artikeln, så blev det betydelsefullt för mig också, så att då kunde jag gå vidare och forska på ett annat sätt och förstå saker på ett nytt sätt. Samtidigt att du utvecklar dig själv. Ja. Genom det här att du inspirerar dig själv och motiverar dig själv. Ja. Och samt du lämnar en fotspår efter dig, ja, i samarbete med alla andra som, ja, som det kan bli väldigt en unik verktyg. Då kan, ja, man använda, ja, det här. Ja. Va? Fantastiskt. Ja. Vad betyder antologier och lite mer någon, du kan plocka upp någonting som du tycker att passar bra för oss alla att veta lite mer om det här och din satsning och engagemang också. Ja, en antologi, det är ju till exempel de här två böckerna är antologier. Ja. Detta är ju en monografi, alltså den är skriven av en person, den, ja, har jag skrivit. Denna, en avhandling är ju ofta en monografi, medan detta är ju antologier, då är det flera författare som skriver på samma tema och som har varit sitt kapitel. Det är liksom skillnaden mellan monografi och antologi. Mm. Den boken är en antologi, ja, som heter Social mobilisering om samhällsarbete i Sverige. Mm. Och det är 12-13 olika författare. Samtliga författare i den här boken är ju forskare, och nästan alla är forskare inom socialt arbete. Och då finns det kapitel som handlar om grannskapsarbete, samhällsarbete, internationellt talar man om community work. Och så analyserar man detta, och poängen någonstans är ju att hela detta ämnesområde blir mera samtalsbart. Alltså det du och det ni gör i Masmo, om man sätter ord på det och börjar resonera och jämföra med hur människor i helt andra områden tar sin initiativ för att förbättra samhället, då alltså samtalet blir ju mera möjligt genom att man har satt ord på det, och det blir mera, kan man säga, mera respektabelt. Alltså, om man hittar den kedja, ja, ja, man kan knyta ihop många människors erfarenheter och många människors teorier om hur man ska gå tillväga. Alltså om jag tar något exempel, det ni åstadkom, tänker jag, via sommardagsaktiviteten, yeah, så försökte jag antyda att det fungerade väl ungefär som en väckarklocka. Alltså folk väcktes, oj, det finns någonting som händer i Masmo. Och bara det begreppet, det är inte så märkligt, men det kan ju fungera som, jaha, du upplyser. Ett annat begrepp som jag använde när jag analyserade bostadsområdet Råslätt i Jönköping. Ja, precis. Så sa jag att jo, men de tillämpar en pärlbandsstrategi. Och det är klart, då väcker det antagligen frågan, vad kan man mena med en pärlbandsstrategi? Jo, det är att man år efter år envist försöker få till bra projekt. Först var det ena projektet som handlade om att få till som ett litet Skansen i bostadsområdet Råslätt. Och sen var det ett annat projekt som handlade om att man skulle få med sig de boende på att påverka utformningen av husen, källarområden, fasader. Sen var det ett helt annat projekt som handlade om
hur man skulle hjälpas åt för att förbättra barn- och ungdomsmiljön. Mm. Vart ett av dessa är ju som en liten pärla. Det är olika projekt, men över tid så är de sammanbundna som ett pärlband. Och det som håller ihop de här pärlorna är ju engagerade människor. Liksom 5-7 stycken som var aktiva i det första projektet, av dem så var det 4 som också var aktiva i nästa projekt. Av dem så var det 3 och så hade kommit till andra som var aktiva i nästa projekt. Alltså det arbete som då bedrivs över tid kan beskrivas som ett pärlband. Och då tänker jag att bara genom att använda ett sånt begrepp så kan man börja tänka på ett annat sätt kring hur man ska bedriva förändringsarbete i ett bostadsområde, vare sig det heter Masmo eller Råsved. Så då argumenterar jag för att men det är viktigt att sätta begrepp på våra erfarenheter, begrepp som gör det möjligt att tala om dem på ett nytt sätt. Och på det sättet så kan forskning spela en viss roll, att man knyter an till andras begreppsvärld. Den stora satsningen som regeringen gjorde förra året, och i och för sig detta året också, på sommarlovsaktiviteter, det var ju och är ju ett försök att vitalisera civilsamhället. Och i grunden finns ju idén att alla barn i Sverige borde få en bra sommar. Tusen, tusen tack! En varm applåd till vår käraste och underbara sommar. Tack för att du finns. Tusen tack! Vi önskar dig allt gott. Vi är jätte, jättetacksam att du gör stor, stor och fin skillnad. Wow! Så vi ser fram emot med nya andra utmaningar!